Vladimir Putins invasion av Ukraina har även förändrat Ryssland i grunden. Från att ha varit en auktoritär stat med inslag av frihet rör den sig allt tydligare mot ett mer totalitärt samhälle. Det finns inte längre några oberoende medier kvar inom Rysslands gränser, och att sprida information om vad som verkligen händer i Ukraina kan leda till långa fängelsestraff. I början, efter den fullskaliga invasionen av Ukraina, förekom det mycket protester runt om i Ryssland, men de slogs ner hårt. Västvärlden har reagerat med många sanktionspaket på den fullskaliga invasionen av Ukraina, och många internationella företag har lämnat Ryssland. Det har gjort Ryssland till ett mycket isolerat land idag. Den ryska ekonomin har varit mer motståndskraftig än vad många bedömare hade väntat sig. Men nu har den gått in i en recession, det vill säga den minskar stadigt. Det innebär att vanliga ryska hushåll kommer känna av effekterna av det här kriget allt tydligare i sina egna plånböcker. Vad vanliga ryssar egentligen tycker och tänker om det här kriget är väldigt svårt att säga, för det finns inte pålitliga opinionsundersökningar. Men ungefär en halv miljon ryssar har trots svårigheter att lämna landet och inställda flygförbindelser lämnat Ryssland och röstat med fötterna. I takt med alla dessa förändringar kommer det bli svårare och svårare att blunda för att Ryssland har blivit ett helt annat land, ett helt annat samhälle än det var för bara 2 år sedan.